Oh my god, go on. Running fast på linan. Sträck! Ja! Åh, så tungt nu, gula. Fokus i starten. Det är rätt tungt här. Lilla! Bra! Ja! Jävla hårda! Där är matchen igång mellan Brunnsberg 1 och Håman Torfuna. Det är fortfarande ungdomar 23, 600, 650 kilo. Det var alltså utav Brunnsberg 1. Jättebra Roger. Ni sågades ner oss på dem. Det var skittungt. Det var ute.